Välkomna till ytterligare ett avsnitt på kanalen. Idag går vi igenom våra preliminära fantasy-elvor. Så häng inte någon av oss nu om våra lag skulle ändras lite. Och kom ihåg att vi tävlar lite mot varandra, så man vill inte ge alla sina bästa tips. Nej. Men vi kommer göra vårt bästa och vi har alla kommit överens om att vi ska ge vår startelva just nu. Mm. Så det är det vi kommer gå igenom. Vi kommer prata om vilka som vi har i startelvan, vilka lag som vi har lite extra koll på, hur man kan hantera och handskas med sin budget. Och lite allmänna tips kring fantasy. Så jag tänker att vi kör igång på en gång och pratar om målvakt. Jag kan ta min målvakt direkt. Det känns lite hemskt, men jag tror att vi har en tydlig två allsvenskan i år. Det är Djurgården. Så att jag hade Dahlin först, men jag petade in JVZ. För jag vill ha tre utespelare i Malmö. Okay. Så att jag har JVZ i mål. Då kan jag flika in med att jag har Törnqvist i kassen. Okej. Okay. Bra, snyggt. Min andra keeper. Själv kör vi också Johan Dahlin i mål. Känns ganska, Malmö kommer ju inte rinna igenom mycket den här säsongen. Så. Nej. Mm. Dyr målvakt dock. Ja, bra. Och jag kan redan nu då säga, som en fantasy-fantast man är. Jag lyckas ju aldrig hålla liv i allsvenskan fantasy. Men jag kan redan nu säga att jag inte är rädd för Jocke om Dahlin startar i målet. Nej. Då, okay. vet man att man har slösat en position. Vi får väl se. Men så kan det vara. Sen... Vad har ni? Det kanske blir lite olika. Jag har en 3-4-3 just nu till exempel, så det kanske inte är, vi får väl gå igenom. Nej, det är sant. Jag har inte riktigt bestämt mig. 4-4-2. Jag har verkligen inte bestämt mig heller. Men vadå? Som det vi tar startelverna som jag har nu. Det här kanske är helt annat på söndag. Ja. Verkligen. Ska jag ta min backlinje då? Ja, men vi drar den rakt upp och ner. Jag börjar med min treback som... består först och främst utav Danielsson. Mm. Han kommer göra mycket nickmål. Han tar straffar. Han är såklart, man måste ha in honom i fantasy. En annan som jag tycker är 100% som man måste ha i Bussanello. Mm. Och sen min första lilla joker och som jag vill slänga in min rek. Kolla på ytterbackar i Halmstad. Jag har varit här förut. De har ju Ofosu Ajay som spelar högerback. De har en ännu bättre vänsterback. Vinicius Brasse. Så han har jag petat in i min backlinje. Mm. Och Halmstads spelschema i början, de möter bara skräplag. Då drar jag min då. Mackan Danielsson har uppe på Mora själv. Bussanello har uppe på Mora själv. Sen har jag faktiskt mot förmodan pilat in Sotte i backlinjen. Det kan bli förändring beroende på hur status blir på AIKs backlinje. Och sen är jag på Jallespåret och har Dr. Phil i backlinjen. Mm. Okay. Där har jag är lite, jag vet inte, de kostar Dr. Phil och Vinicius, någon av dem. Vi får se. Ja, jag kör också på givna Bussanello i min fyrbackslinje. Sen så har jag inte Danielsson, jag har istället Dahl. Du vet, man vinner inte fantasy på att köra samma gubbar som alla andra, så man måste trolla lite. Jag köper den. Jag har sen också Dr. Phil som vi har snackat om lite, och sist men inte minst, Stålmannen från Mjällby. Ja, den är bra. Mm. Mm. Stål, men man hamnar alltid där med att kasta in massa Mjällby. För alla kostar mellan 4 och 5 och 5. Ja, men precis. Men Stål är bra. Ja, men Stål spelar inte ytterback alltid heller. Han kan kasta in massa. Så jag känner mig ganska nöjd med min... Stålmannen var bra, tycker jag. Stålmannen är bra, men vi har ingen Danielsson dock. Och det är ju såklart lite läskigt. Men man måste våga i det här spelet. Och jag har just nu väldigt mycket pengar i backlinjen. Så man tar de tre som startar. Bussanello, Danielsson och Stryger Larsen. Mm. Jag var väldigt nära på dubbelmalmen där. Och så här, det som är svårast för mig är att bestämma vilka tre Malmö-spelare jag ska ha. Ja. Och hur, för det kan också då bli så att, för jag vill ha tre Djurgården, jag vill ha tre Malmö. Mm. Just nu har jag inte tre Djurgården. Mm. Spännande. Så att det kan bli så att Stryger Larsen åker för en offensiv Malmö-spelare och att jag satsar på att Djurgården kommer vara lika tajta bakåt. Ja. Men det är så det ser ut just nu. Ja, något som jag ska säga också som man ska tänka på är att om man nu är van vid att spela FPL och inte allsvenskan fantasy så är det lite annat bonuspoängsystem i allsvenskan fantasy som man bör kolla upp. Jag kommer inte säga exakt hur det fungerar, men det är lite annorlunda just i allsvenskan fantasy. Ja, målvakten får mycket mer poäng också. Mm. Så
Så att, ja, men då så. Då hoppar jag till mitt fält. Jag har klurat precis som det är. Jag vill ha tre Djurgården i mitt lag. Jag vill ha tre Malmö. Så mitt fält består av Lidsholm. Mycket fasta på honom. Jag har Simon Skrabb. Jag har Sergio Peña och jag har Modesto. Ja, Modesto var jag nära på. Modesto tror jag är en ganska bra spelare. Förra året var han back i fantasy. Nu är han mittfältare, men han är i AIK oftast AIKs högsta punkt. Ja. Så, och vi gör mycket mål, han gör mycket mål. Så den, och han är inte, han kostar 7 miljoner. Ja. Det är en ganska bra... Men det är Skrabber han jag funderar på. Kommer han vara lika bra år som förra året? Jag tror att Skrabb kommer nog lira mycket nia. Ja, kanske. Men vad kostar han? 8,5 jag tyckte att det var för mycket för Skrabb. Jag tycker det är en klass jag har liksom varvat. Ska jag ha några dyra, några billiga? Men jag har ju ett mittfält där alla ligger mellan 7 och 8,5 miljoner. Så jag vill ha du liksom poäng på mittfältarna. Ja, och jag vill ha poäng på många gubbar. Så där har vi mitt mittfält. Kör samma ordning med Johan, eller? Ja, det kan vi väl göra. Mittfält består av, hör och öppna, Lukas Bergvall. Oj. Han har vi i laget också. Sen har vi... Har du Gulliksen? Ja. Sen har vi Anton Saletros. Sen har vi Mikkel Rygård. Och sen har vi Gustav Lundgren i Gais. Du har fem startande mittfältare? Ja. Shit, vad har du som forward? Är det jag och Ahmed som du har kvar? Jag har... Jocke först, va? Ska jag köra först? Okej. Samma ordning. Ja, men då kör vi med först. Damp. Har du damp, Jalle? Har du damp? Struktur ska vi ha! Struktur! Ja, exakt. Struktur! Det var inte allt tänkte jag säga. Men vi kanske inte ska skoja om det, förlåt. Klipper vi bort. Det gör vi. Jag har ett fyrman av mitt fält med Anton Saletros som första gubbe. Vi har även Sebastian Nanasi som kommer bomba in poäng. Vi har Lukas Bergvall och vi har Baidu från Elfsborg. Det är starkt. Jag tycker det är stadigt och det känns som att Baidu var lite mer... Det var mot Skrabb där, så känns som att jag hellre en Baidu än en Skrabb. Jag trodde att Baidu var lite billigare. Sen är Nanasi ju snordyr. Det där han är snordyr. Han är snordyr. Ja. Men han kommer också ge poäng. Alltså, jag satt och funderade så här. Tahali åkte ut i min elva. Jag hade först Nanasi. Men jag är också rädd för att Nanasi kommer bli utbytt i varje... Han kommer inte få 90 varje match. Det här är lite som när City var på sin absoluta höjd. De kommer rotta men som det fan. Det är det som är läskigt med alla Malmö-spelare. Ja. Ale kommer inte heller spela 90 hela tiden. Nej. Men Nasi känns ändå som den som spelar mest. Mina tre kommer lira, det är det. Ja. Då tar man heller någon som tar 80. Jag har Modesto. Lukas Bergvall. Sen har jag Traustason. Från Norrköping där. Och så har jag Gustafsson från Mjällby. En liten enabler, 4,5. Sitter på min bänk. Jesper eller Viktor? Jag vet inte ens vad han heter. Så Jesper. Ja, Jesper. Ja. Jag visste inte ens vad han hette. Men han är med på en bänk. Och sen är den sista platsen just nu Alamari från Halmstad. Men där jag har lite pengar över för att inte starta. Men jag har ju en taktik. Jag startar alltid. Alltså, min bänk kommer vara det billigaste man kan ha. Ja. Okay. Så att jag sparar inga pengar till bänken. Och så kommer jag ha någon spelare som kanske behöver spela som inte är superbra. Men som jag tror ändå. Men har du en spelande bänk då? Eller är de... Ja, alla spelar. Ja, men okej, det bra. Det är ju... Så det är från de skräplagen, men som kan. Så att jag är inne, som jag sa. Alamari kan lätt bli Lidsholm eller Gulliksen beroende på. Men jag behöver förstå lite hur jag tror att Djurgården kommer spela innan jag tar in. Alamari är mycket fasta på honom också. Så det är en bra grej. Ja, då går vi till min anfallstrio. Den här är jag... om det är någonting som jag är nöjd i min elva så är det faktiskt min anfallstria. Ja, precis. En trippel har jag, just det. Och då kommer vi till danska superettan där Sirius har gjort en värvning i... Salech, ja, där har vi väl uttalet. Jag tror att det är en spelare som kommer göra 10-12 mål i år. Han kliver in i anfallet tillsammans med 08-fotbollen i särklass bästa anfallare, Johannes Pittas. Och min kapten i det här laget. Jag tror bara han får binden resten av säsongen. Det är Botheim. Ja. Ja. Är det någon som har gått utan Botheim?
Jocke har ingen aning vem det är. Men vi kan ta ett kryss två, vem jag som forward. Ett kryss två. Vem har som forward? Hymmet och Botheim. Nej, Botheim, punkt. Ja, okej. Ja, jag... Du kör en 4-5-1 eller? 4-5-1. Jag har en två strikers här uppe då. Vad sa du? Erabi. Självklart Erabi. Jag ville ha Erabi Pittas, ska sägas. Pengarna finns inte riktigt där just nu. Så just nu har vi ju Västerås Diabate bredvid Erabi. Så kan det vara för att ta in mål mot Bayern? Ja, kan ha att göra med det. Men i alla fall så, jag vill ha Pittas där. Men det kommer jag behöva göra om lite. Så vi får se hur det ser ut. Det är inte säkert att vi landar där. Som det, men just nu ser ut så att Erabi kommer få vara kvar. Mm. Ja, och jag kanske är lite färgad av Mio här, men det beror på hur jag väljer kring Djurgården. För just nu så har jag Botheim och så har jag Totte. Ja, det var jag nära på också. Men det kan bli Hymmet. Och så väljer man något annat. Jag vet inte om jag vill gå så starkt. Hymmet är så jobbig peng. Alltså så här, Hymmet har varit inne i min elva. Mm. Och han har åkt ut och han har åkt in. Och det är 8,5. Alltså hade han kostat 9,5, ja, då hade han aldrig ens varit nära, ja, min trupp. Hade han kostat 7,58, ja, då hade han varit 100%. Ja. Men han är en jobbig peng. Ja, jag vet precis vad jag menar. Alltså så. Ska vi ta bänken också eller? Nej, ska vi skita, jag vill bänken? Inte ta bänken. Ah, okej. Okay. Ja. Jag har redan dragit min bänk. Jag kan väl slänga in en rek för om man vill ha en billig back som kommer lira 90 minuter varje vecka. Är det gäng i Sirius. Det kostar 4 miljoner. Han kommer starta i mittback i Sirius. Jag kan väl lägga en shout då. Och det är en tyvärr billigaste forwarden du kan få tag på. Han har bra schema och han kommer spela 90. Det är Jack Cooper Love. Och jag säger, ta med skyttliga vinnaren Josef Erabi. Och jag säger att det är tjänstefel att inte ha Brattberg som andra målvakt. Ja, det har jag inte. Nej, men om det inte finns någon annan 4,0 målvakt som jag har missat som startar. Men slösa inte pengar på att ha två stycken målvakter som kostar alldeles för mycket pengar. Mitt stora tips, sen kanske jag ändrar mig härifrån. Det här vill jag egentligen inte säga, men jag tänker att vi har en skyldighet mot er tittare. Det är Malmö kommer rotera som in i offensivt. Ta två defensiva Malmö-spelare och njut av alla poäng som kommer in. Du kommer inte få de här 15 poängarna kanske varje vecka från någon, men Tali kan göra två mål och bli bänkad nästa match. Samma med Isak Kiese-Tillin. Kanske inte samma för Botheim, men typ alla andra. Backarna. Jag tror verkligen där att alltså, den som kan vara boven är ju typ att lägga 12 miljoner på Nanasi. Mm. För att han kan ju lira en match, få 60, men typ det som har hänt mot Norrköping eller mot Halmstad. Att han är med de 11 som startar som kör slut på motståndarna. Ja. Sen byter de in tre gubbar och då växlar de upp och pang gör 4 bollar. Ja. Så jag tror nästa, alltså det kan typ vara så att om Taha Ali är en bänkspelare generellt i nästa säsongen så kan det vara bättre att ha honom än en startande. Ja. Så. Ja. Det är väl våra tips. Som sagt, spendera kanske inte för mycket pengar på bänken. Försök inte sticka ut i början. Helt ärligt, hela världen, alla som är seriösa kommer ha Botheim som kapten typ första omgången. Om ni vill ha tips, enda sättet man lever vidare i fantasy är att man är kvar och tävlar när det har gått några omgångar. Så gör man för mycket chansningar, har man Jockes lag, då är man med i 3 omgångar och sen är det slut. Eller så vinner man fantasy. För att det, sådana som spelar så som jag har beskrivit att jag spelar, man vinner sällan fantasy. Jocke kan vinna fantasy, men mest sannolikt, majoriteten som spelar som Jocke kommer sluta på... Så kan det vara, men jag för något år sedan så vann jag ligan med min kompis, med mina kompisar. Tack för jag att... Jag och min kompis. Nej, förlåt. Vi var 5 personer. Alltså, det är efter omgång. Det var tack vare att jag satte Nanasi som kapten i sista omgången och gjorde hattrick. Det var i Kalmar där. Ja. Så ja, men sista omgången kan man ju sticka ut, men inte nu. Nej, men inte nu! Mina takes på det här, jag har ju nu... Senaste 2 säsongerna typ gett upp för att jag gått dåligt efter halva. Men jag har en säsong då, min bästa placering var 316:e plats en gång. Och det är ändå en fin placering. Ja, och då, om jag ska slänga in några tips. Första, det är en maraton, inte en sprint. Alltså går det pissigt första 3 omgångarna så är det ingen fara. Alltså det är väldigt många matcher, så få inte panik. Mitt andra tips är att ibland
Den säsongen när det gick som bäst för mig, då vågade jag ta, då gjorde jag byten som kostade mig minuspoäng. Ibland så är det värt. Man ska inte vara rädd för att alltså, kolla på spelschemat. Har man inte Botheim och typ de spelar mot Halmstad och Halmstad ligger tok sist, då är det värt minus 4 poäng för att få in honom i truppen, ja, till exempel. Så våga ta dem. Och mitt vill tip... att du säger maraton är inte en sprint. Det har jag överallt. Ja, det är jag skulle säga, om jag får lägga ett tips, gör inga affektbyten. Gör inte mitt i en match att du blir lagt på någon spelare och skicka honom, för han kan skada sig mitt i matchen. Din spelare som du tar in kan bli skadad. Vänta tills deadline och gör bytena. Och sist av allt från min sida i alla fall. Vi har några chip som du kan använda på hela säsongen. Bränn inte av dem för början. Det kommer dubbelomgångar. Det kommer sådana saker. Jag vet att det kan vara så. Åh, jag tror nu kommer Botheim spela mot Halmstad. Jag kör triple captain här. Eller jag kör det här. Jag kör dubbelkapten. Eller vad det är väl bara två chip i år, va? Ja, det är två chip. Är det lånelaget de har plockat bort? Ja, de har tagit bort lånelaget. Fan, synd alltså. Lånelaget. Ja. Den var men det var ju fusk. Alla använde det när det var dubbelomgång. Ja. Jag förstår att man plockar bort det chipet för att jag tror jag hade lånelaget förra året när Djurgården hade två dåliga matcher. Jag hade Djurgårdens startelva rätt och Besara typ i två omgångar. Fick hur mycket poäng som helst. Det blir ju, missar man den, om man missar den chansen, då har man tappat hela. Och så är det ju med parkera bussen och dubbelkapten. Använd dem när några bra försvarslag spelar och samla in dina poäng där. Ja. Det är sån omgång där man kan torska 60 poäng om man använder det dumt. Ja. Har vi någonting mer? Annars så... Då ska jag in i vår liga. Vi kommer köra lite uppdateringar på fantasy. Ja. Vi får se hur mycket intresset kring det här. Vill ni att vi ska prata mer kring fantasy så kanske det blir så att det får ett eget litet segment eller till och med blir ett litet eget avsnitt någon gång i månaden, någon gång i veckan beroende på hur intresset är. Så vill ni höra mer om fantasy, vill ni vara med, vår liga kommer att finnas i beskrivningen, så gå med i ligan också. Och Mio kanske till och med har lagt in den. Kom och tävla mot oss. Bra. Verkligen, våga. Snyggt, tack för att ni tittar. Glöm inte prenumerera och vi syns i kommande avsnitt. Ciao!